Varför de här människorna? Vad har de för samband? Den här människan dödar ju på måfå. Den grå mannen. En person som smälter in. Du har rätt, Milton. Den grå mannen. Allt är städat och i ordning gjort. Vi hade svårt att hitta en arvtagare, men så hittade vi dig. Jag önskar dig god lycka i ditt nya hem och varmt välkommen hit. Kan det inte bara vara så att det är en galen psykopat som mördar runt? Måste en seriemördare alltid ha ett motiv? Räcker med att en klipsk hjärna knäcker koden och så vips. Det kommer ske ett mord idag.